Jaha, är det dags nu? Vad heter den? Påskfigur. Mm. Först var det en häxa, 2.0. Sen blev det ju en kanin. Nu är det bara en påskfigur. Okay. Men jag känner lite grann så här att, alltså, vad fan, vem bryr sig? Jag känner lite så. Glad påsk. Alltså, glad påsk för i helvete. Det här, som Johannes faktiskt alldeles nyligen sa, det här är så en typisk ful påskpynt som man gjorde typ på dagis eller på skolan eller någonting. Som man gav bort till sina föräldrar, till sina släktingar. Så man bara, glad påsk mormor! Det här är det finaste jag har gjort i hela mitt liv. Oj. Jag filmar det nu. Jag trodde du tog en bild. Det var 3, 2, 1 och så bara. Hallå! Glad påsk allihop! Snart är påsklov för er, hörrni! Välkommen förresten till Allt med orange rosa. En ny video, äntligen! Kolla här. Ny t-shirt har jag även. Orange daget är såklart, ja. Från Japan. Om ni vill ha en sån här t-shirt så kan ni beställa den hos jag. Nej, gör inte det. Det är typ 100 år att fixa den. Ja, precis. Så kan man ha mig och Sissi på bröstet. Alltså, jag älskar den här t-shirten. Det är fler personer som har använt den här t-shirten också, ja. Utan att jag vet om det. Mm, för att den är så himla bra. Wow. Wow. Okej, nu ska vi göra påskpyssel. Ja, påskpyssel. Vi går och ser vad du har. Jag ska, ja. Ser nitlera, det är typ det vi har kommit på. Ja, men precis. Och jag har ju mitt superskåp med allt möjligt. Men nu har jag ju gjort om. Så nu är ett ännu större skåp. Då går vi och kikar. Ja, det tycker jag. Häng med för fan. Ja, häng med. Oj, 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 nu är det farmors gamla skåp eller någonting. Ja, det är mammas gamla skåp. Ja, men nästan då. Alltså, det här är det bästa pysselskåpet som man kan ha, tror jag. Jag tror att vi måste visa dig och spela en liten vignett. Det är lite mörkt, men nu är det allting bra. Här finns det grejer för alla som gör någon. Även för dig som gillar alfabet. Yeah! Okej, okay, det var den melodin. Okay. Och jag har till och med saker i lådorna. Oj, oj, oj. Ja, nu. Det är sorterat och bra. Nej, ja. Men... Jag vill göra en kyckling. Vad händer med lampan? Jag vill göra en kyckling. Ja, jag vet inte om jag har gul. Nu ska vi se om först att vi hittar senitlera. Jag tror att den är här i. Den är nog här i. Oh. Massor med färger. Jag undrar, alltså, vi får väl se om den har ruttnat. Men det borde gå bra. Den här är typ oöppnad, den ser ut som min tröja. Ja, om vi knådar så borde det gå bra. Ja, alltså, men det brukar ju bli bra när man värmer den. Ja. Vi tänkte för att vi skulle göra gipsfigurer. Men vi har ju inga såna här gipsformar. Och det är dyrt. Ja, det var lite dyrt. Ja, jag har ju såna här kulor har jag ju. Ja, men ta med det också så ser vi vad vi hittar på. Man kan ju sätta in en sån ytterligare grej i den sån. Man kan ju... För att spara lera. Man kan ju måla en påskkyckling. Det kan man. Om vi ska måla någonting, vi tar med lite allt möjligt. Ja. Okej. Vi tar en squishy. Squishy. Nice. Det finns den här vanliga färgen, svårt med gult. Det är gult är så himla svårt. Ja, det är jävligt svårt med gult alltså. Det är riktigt svårt. Ja. Jag vet inte varför gul är så att det är så tunnare. Men vi får se. Ja, men... Vi kikar bara vad man har för färg, så vi kanske inte ens kan göra någon kyckling av det. Kanske blir en grön kyckling. Jag har ju ingen gul. Då får vi göra en påskkärring i så fall. Eller så gör vi kycklingkroppen av trä. Och sen sätter vi in det i ugnen med senitlera näbbar och sånt. Och sen målar vi det. Nej, men du ska ju inte utsätta den här med färg. Nej, nej, men vi målar efter. Alltså vi som degar in en kula och sen så sätter vi det i ugnen. Eller så gör du bara... huvud och allt möjligt i delar och sen så limmar du fast det på kulan sen. Det kan man också göra, men är det lika kul? Ja, det är lika roligt, för jag vill inte ha en träkula i min ugn som blir helt svart och det luktar bränt. Okej. Jag ser inte fram emot det. Men ska inte sen ytterligare vara inne i jättekort tid? Den ska vara inne jättelänge. Den ska vara inne i 30 minuter i 110 grader. Holy smack, ja, men då får vi sätta igång. Ja. Hej Melvin. Noni. Är du gullig? Stig iväg! Här väntar man och väntar och så kommer du aldrig. Jag har fram mer grejer. Jag hittar lite pärlor. Kom du ihåg när vi höll på med dockskåp? Ja. Det här är ju den som ska sitta utanpå dockskåpet. Jaha, det ska vara ett... Det ska klättra klätterväxter liksom, ja, på väggen. Längs med dockskåpskanten. Så långt kom du aldrig. Där. Och det här. Oj. Och där ligger vi i tidningen. Ja, just det. Ja, just det. Mm. Vi har ju varit med i tidningen, har ni sett det? Ja, men det har de nog. Okej, nu så kör vi. Okej, ja.
Hej och välkomna till Allmöre. Oj, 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 det där var lite unstabilt. Det var lite unstabilt. Det skulle... Nu är allt bra igen, välkommen. Allt med några rosa hörni. Några rosa. Ja, vad säger vi då Johannes? Ja, nu har vi dragit här fram allt påskpyssel som vi har. Det var det första jag tog i svenska använda. Ja, det är en sån här plattad, jag tror att man har en klassisk kyckling på. Ja, exakt. Men då ska man ha flörtkulor. Det har inte vi. Nu har vi träkulor. Men det är så jävla svårt med gult. Ja. Jag vill ju göra en kyckling, men jag kanske får göra en... Ägg, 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 kom och då! Ägg, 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 kom och då! Rosa. Det är så att man inte kan blanda gula och någonting annat. Kan vi inte ta den vita och ta den gula färgen bara? Vadå? Ta den vit och så bara... Den här, och så bara blanda, så får vi gul och så kör vi om och se vad som händer. På stenitleran? Ja. Var du tokig? Det heter translucent. Ja, men det är väl bara färgen, för det är inte glamour till exempel. Ja, men för att det är för att den här har glitter i sig. Den här, och de här är bara vanliga, number one. Men den här, den skulle bli så halvgenomskinligt. Röd genomskinligt typ. Nej, det blev det inte. Ska jag visa här hur den blev? Oj! Nej. Jag tänkte göra en jättekol melon. Ja, den var inte jättekol. Nej, men och det där är glamourgröna också. Ja, det ser inte jättebra ut. Nej. Ska du göra? Ja, men jag tänkte ju först då att jag skulle göra näbb och sånt där i, ja, i senitlera. Men alltså, kycklingen behöver inte vara gul. Ska vi göra kycklingen ändå? Ja, du, man får göra kycklingar i vilken färg som helst. För de kan ju det ha kan blivit vara... färgade. Så som de har blivit i det här klippet. Ja, ni såg ju. Helt otroligt. Nu tappade vi ju men det är faktiskt bra att veta att man gör så. För det är ganska coolt och ändå äckligt och snuskigt. Det är fruktansvärt. Jag ska göra en tuppkyckling. En kyckling som är en, som har bytt upp. Du kan göra en papegoja istället. Nej. Det är lite hårt där. Ja, men du måste ju värma dig i handen i 2 timmar först. Mm, just det. Det kan ett barn hålla på med det här. Jag kommer ihåg att jag höll på med det ganska mycket. Ja, men du måste ju tänka på att det här är typ 10 år gammal lera också. Min favoritbok var ju en sån här celitlera-bok när jag var liten. Nej. Den är ju stugan. Sitt och titta på bilderna och bara... Oh. Det här är min kyckling. Gud vad fin den blev. Mm. Den ser inte alls ut som typ bara en klubb med celitlera. Nej. Jag hittar ingenting som är en näbb. Och det stör mig. Har jag ingenting som är bra? Kan kycklingar ha platt mun? Så här glad bara. Det kan de väl. Den här kan du ta. Han bara, quack quack! Quack quack! A turtle, Phoenix, Mutant, Ninja Turtles. Man sa han ser galen ut. Okej, jag ska inte ha den där. Att vi ska brodera? Som de gör i Farmen. Det är så här en tävling. Ja, så ska man skriva något ord och så är det... Ja, vill ni att vi ska brodera och skriva fina ord? Jag har sett jättemycket fina citat. Det finns ju en jättefin Instagram som heter typ Broderiklubben eller någonting. Man kan ju bara ta något här. Svinbra! Man kan ju bara ta något om att spela eller något. Det var ganska roligt det. Om ni tycker det var bra, det skriv någonting, för annars gör vi inte. Annars gör vi inte. Vi skiter i det. Okej, jag gör en häxa. Det här är... Fan, ska jag ta fram din pistolen? Ja, kanske det. Då går det snabbare alltid. Ja, jag drar fram limpistolen. Oj! Limpistolen är här. Då ska man färga ihop. Han ska röra ihop. Med blå. Nu lossnade den färgen. Det var bra. Ja, men du kan ju limma dem efteråt. Gud vet du. Ägg, kom och ta. Då blir det lite gult på alla fall. Ägg, kom och ta. Ägg, kom och ta. Tycker du med? Det ser inte looks like a belly button ring. Häxhatten ska vara enorm. Ägg, kom och ta. Så ser du blir galen. Vi såg på vad heter det? RuPaul's Drag Race. Eller vi har sett det ganska mycket här nu på scenen. Oj, i det här hushållet. Vad är det? RuPaul's Drag Race, mm. Det är som Top Model och Project Runway, mm. Fast det är drag queens. Mm. Det finns på Netflix som man vill se, det är skitbra, jätteroligt. Jag ser på Robinson. Ja, men det är ointressant. Men, jag vill en pinne att trycka med. Det är en vegan som är med där. Ja, hon är inte så snäll.
Är hon dum? Hon släpper ut krabborna för någon som ska äta dem som har fångat dem. Ja, men det är klart. Skulle nej, men det är inte klart. Hon ska inte äta dem. Skulle jag också gjort. Hon äter inte kräftor och sånt. Jo, det är bra. Ja, men det jag skulle säga var i alla fall att det var en tjej där nu som använde en limpistol och limmade fast pärlor och spets direkt på kroppen. Som bara stod och limmade och bara aaah! Och skrek som sig. Mamma, men lugn! Okej, men varför gör man så? Jag förstår inte. Varför man limmar på sig själv? Ja. Men allt för konsten, förstår du väl? Tupp! Nu är det som en dinosaurie-grej. Tuppredan kyckling. Ja, den ser lite ut som Yoshi kanske. Jaha! The last dinosaur. So much more. Jag kan inte texten på den riktigt. He's a friend. Säger de? He's a friend of mine eller något sådär. He's a friend and a whole lot more. Ja, precis. Ser du? Den här. Ja, jag är så fokuserad. Jag vet inte vad du gör. Ja, exakt. Jag vet inte vad du gör. Nu har jag gjort pungen. Är det här en tävling? Nej. Nej. Det blir kula på en kula på en kula. Kul. Kul. Här är jättehatten. Kolla den där då. Den är ju så slagen. Det är så snömmig nu. Nej, men det här är bara hatten. Jaha, okej. Okay. Det här är bara hatten. Figur. Firar du ens påsk? Nej, jag gör inte. Jag vet inte ens varför man firar påsk. Inte jag heller. Eller jag vet inte. Men jag gör det inte så mycket så. Jag gillar körskoter. Ja, men det är väl det folk gör på påsklovet. Är det inte därför man har påsken? För att man ska köra skoter och grilla. Och pimpla. Det var det Jesus gjorde. Ja, det var, jaha, är det något, okej, det är en Jesus grej. Just det är ju fan en kristen högtid. Allting är, alla högtider är kristna. Stort sett, det är bara typ midsommar och... Inte surströmmingsfesten. Nej. Det är bra högtid. Varför går det så bra för mig? Alltså det brukar alltid gå dåligt menar jag. Så att jag tänker att varför kan det inte bara... Gå bra. Ja, det, jo, men det... Alltså, jag menar, när ska jag börja misslyckas? Men jag tror jag börjar så här. Ägg, kom att ta... Ägg och ruva på. Nu är den klar. Men det måste ju vara ett påskägg. Alltså, man kan ju göra en kanin. Påskhare för helvete. Det kan man ju göra. Varför har vi inte gjort det för? Här är min tupp. Jag ska göra en kanin. Det här kommer att bli en kanin. Mm-hmm. Men fast den ska ändå ha en hatt. Mm-hmm. Nu tänker jag så det knakar. Syns det? Nej. Eller jag tittar inte för jag är så fokuserad. Ja, skor. Där. Nej, nöjd. Ja, det blir bra. Vet du vad jag kom på nu? Ja. Att det hade varit lättare att börja måla den här. Först. Först och låta dem torka. Ja. Men det tar ju för lång tid. Japp. Japp. Vad ska den heta då? Tuppis. Tuppis? Vilket bra namn på Tuppis. Nej. Slå rakt med tuppis. Tuppis! Alltså, du ställer in den. Helt orakt. Ja, men det spelar väl ingen roll. Jo, men jag får inte ramla. Oj! Oj! Lycka till, tuppis! Jaha. Är det dags nu? Vad heter den? Påskfigur. Mm. Först var det en häxa, 2.0. Sen blev det ju en kanin. Nu är det bara en påskfigur. Okay. Men jag känner lite grann så här att, alltså, vad fan, vem bryr sig? Jag känner lite så. Glad påsk. Alltså, glad påsk för i helvete. Det här, som Johannes faktiskt alldeles nyligen sa, att det här är en typisk ful påskpynt som man gjorde typ på dagis eller på skolan eller någonting. Som man gav bort. Till sina föräldrar, till sina släktingar, så man bara glad påsk, mormor! Det här är det finaste jag har gjort i hela mitt liv! Fast egentligen är den svinful, och man vet om att den är svinful. Kan... Men bara för att man har gjort den på skolan, då har de den framme, och man bara rip mig för helvete. Du kan ge den till din mamma sen. Nej, aldrig. Och tuppis, han är i ugnen. Ja, alltså, om jag skulle ge den här till typ din mamma eller till mormor, de skulle typ bli glada. Ja. Skulle du bli glad om du fick den här? För så får du den av mig, okej? Okay? Men om jag gav den till min mamma så skulle hon slänga den direkt. Hon bara, fuck you! Nej, det skulle hon inte göra. Det skulle hon inte. Nej. Nej, men nästan. Och jag känner lite grann så här att en grisrosa kanin, varför inte? Ja. Eller figur menar jag. Ja. Ja, men köpa. Vi köpa för helvete. Varför svär du så mycket? Stoppa peng i svärburken! Och jag bara, nej du. Ja, du var rik då ju. Eller hur? Jag är vuxen och får svära hur mycket jag vill. Men det handlar inte om egentligen om att, tycker jag i alla fall. Jag vet inte, det är extremt många föräldrar nu som inte kommer hålla med mig. Men jag tycker som att svära, det gör ingenting. För att
det uttrycker bara mina känslor ifall jag är jättearg eller jätteglad. Så lägger jag till ett extra ord. Jag har ett extra ord istället för att bara säga jag är jätteglad. Men istället att säga jag är så jävla glad. Förstår ni? Ja. Jag är så jävla jätteglad kan man säga också. Då har du ännu fler ord. Jag säger aldrig. Ja, men det är det jag. Det är DIY. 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 En DIY påskpyssel. How to make it. Ta-da! How to make a gift for your parents. Yes. Och så min, like, how to make it up. How to make it up. How to make an ugly gift for your family and how to make a tub. DIY. Det finns inte allt möjligt. Här är sådana här som man köper när man är i Turkiet. Ja, vet du, jag fick dem där när jag var i Turkiet. Det var ju en... Är det sådana här som lurar dig på pengar? Nej, det var en giftshop-kille som var kär i mig. Mm. Han jobbade i en giftshop. Han kom och gav mig arban varje dag. Jag försöker visa den här. Det går inte bra. Nu, där. Turkiet. Mm. Han kom och gav mig sådana där giftshops armband varenda dag. Och jag bara, men alltså, tack, men vad ska jag ha den här till? Liksom. Han bara, it's for you, pretty lady, för helvete. Och jag bara, håll käften. Är det för money? Är det för cash? Nu är det bara färdigt. Men din är ju inte ens klar i ugnen, för helvete. Den är ju svinvarm. Du kommer inte kunna ta på den precis. Jag tänker inte på den. Okej, nu ska tuppis ut ur ugnen. Ja, jag har inte kommit så långt på min extremt fula påskpysselgubbe. Tuppis, åh, han står fortfarande. Tuppis! Nej, tuppis. Aj. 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 Varför stod han innan och nu står han inte längre? Vad hände? Jag måste... Jag tänkte ju, jag sa ju till dig att du kommer inte kunna ta på annat, han är varm. Du kan inte krama tuppis nu. Jag vet inte. Kan jag göra din vatten? Riskera tuppis! Kan jag göra vatten blöd? Ja, gör det. Det var sprint. Men kan du spränga lera för fan? Tänk på spräns! Åh, herregud. Han blir en tuppis. Är han? Nej, näsan har ramlat lös. Han ser ju död ut på ögonen, Johannes. Ja. Alltså han ser riktigt död ut. Nu ska bara få tuppis och stå. Alltså såna här fula påskgrejer borde man ju göra oftare, va? Visst? Eller hur? Visst? Det är lite... Det är ändå lite så här. Kul. Ja, men relaxing, you know. De hade ju lagt ut att de söker nya deltagare till Farmen nu igen i år. Med den som såg säsongen som är i sommar. Men ska inte du söka? Du ska ju söka. Vad har du sett? Jag har inte sett i år. Men du kan söka ändå. Jo, jag vet, men jag tycker ni ska söka till Farmen. Men alltså, jag vet inte om jag vill vara med. Det är klart du vill vara med. Jag skulle bli utröstad. Man blir inte utröstad. Ja, men challengead, för att jag kan för mycket. Men då vinner du. Vad jag fattar inte, då vinner du istället. Nej, jag tänkte vinna i styrka mot din fetbuffel. Johannes vinner i styrka mot mig. Ja. Men du är ju stark, det har vi sagt tidigare. Jo, jag när du renoverade dina bilar, då bara, rå styrka! Ja, jag är stark. Då är jag så jävla taggad! Jag är inte lika stark som de här som är typ 2 meter och väger 150 kilo. Som, typ... som bara lutar sig mot en bjälke och bara allting rasar. Ja, det finns ju sådana. Ja, nej, men okej. Okay. Jag förstår. Han bara står och tittar på en. Alltså är det ens? Jag förstår. Men det är en gubbe som åker skidor. Det är. Det är inget annat. Jag är färdigt nu. Ja, men jag håller ju på. Men jag får inte till det här. Jag måste kanske ta en och en. Ja, eller står det bara en. Men nej, det måste ju vara alla färger. Men om jag gör så här då? Ska du inte linda ihop dem med ett slits ståltråd först? Ja, men nu kan man ju tycka att du är jävligt klyftig eller någonting, men det tyckte inte jag. Men jag gör som du säger ändå, om man ska vara nöjd. Kan vi inte sätta en på tuppis? Nej, men tuppis... Kan inte du ha en liten på tuppis? Nej, tuppis är klart. Kolla, du är ju värsta... Alltså, du vet, alltså, det här är ju disco-tuppis. Nej, men tuppis... Ser ni disco-tuppis? Nej, men tuppis ska inte... Han ska se ut sådär bara. Jag tycker att han passar han i det. Han vill inte. Jo, han vill inte. Han vill vara en neutral tuppis. Det är ju faktiskt en kyckling.
Men det är du som har kallat den för tur. Ja, jag vet, men han kan ju inte ha en sån. Jag tycker han var ganska fin. Mm. Filmen av alla. Är han färdig? Ja, men fast jag måste klippa eller kanske. Nej, men nu är det bra. Nu avslutar vi. Kom nu hem, nu ska vi stå här och hålla honom någonstans. Rosa. Vi kan allt. Så jävla töntigt. Så jävla töntigt. Så himla töntigt. Okej, hejdå. Nej, men okej, tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Och det här är det färdiga resultatet av påskpyntet. Ja. Lägg en like. Säg vad ni tycker om det vackra pyntet. Kunde vi ha gjort bättre? Eller kunde det... Nej, kunde det bli sämre? Nej. Det här var väl nog det sämsta vi någonsin har gjort. Ja, kanske. Eventuellt. Men Tuppis är ganska fin. Ja, Tuppis är jättegullig. Ja, allt med Lars och Rosa. Vi ses. Hej då. Prenumerera. Hej.